Det som intresserar mig nu inom konstnärlig forskning är det politiska sammanhang i vilket vi arbetar som konstnärer. Och vad som måste förändras för att vi ska få en uppgradering av konstens betydelse för samhällsutvecklingen. Vår mänskliga utveckling och vår kulturella utveckling. Och därför har jag skrivit en kort text som jag ska läsa för er. Och jag kallar den för Det skulle kunna vara sant. Så här är det. I regeringen ansvarar finansminister och näringsminister för beredning av en stor näringspolitisk fråga inför budgetpropositionen. Frågan handlar om strategiska investeringar för radikala förändringar i industriell infrastruktur. Hur ska Sveriges framtida näringsliv och dess globala föreningar se ut? Man är inspirerad av de senaste årens stora entreprenöriella framgångar som fått världen att titta på Sverige med förväntan. Här finns kreativitet och nytänkande och arbetslösheten har sjunkit till rekordlåga siffror. De stora framgångarna är en direkt konsekvens av en större kulturpolitisk satsning där konstnärliga uttrycks- och arbetsformer lyfts fram som ett område av stor betydelse. Tidigt i beredningen bjuder man därför in kulturministern för överläggningar. Tillsammans kommer man fram till att strategin ska diskuteras i seminarieform tillsammans med en grupp bestående av konstnärer, filosofer, sociologer och näringslivsrepresentanter. Detta vill man göra för att försäkra sig om att de tänkta planerna verkligen gynnar utvecklingen av det goda samhälle som är politikens mål. Planerna ska diskuteras utifrån den målbild regeringen har satt upp för kulturell och ekonomisk utveckling samt för tillvaratagande av pluralism, mångkulturalism och global samverkan. Inför seminariet så aktiveras internationella nätverk för att få med omvärldens syn på det som ska diskuteras redan i ett tidigt skede. Inom varje departement genomförs en studiedag där de olika områden diskuteras utifrån de kulturpolitiska målen. Under studiedagen genomförs workshops i mindre grupper och man bjuder in ett antal skolungdomar som deltagare. På så sätt utvecklas både frågor och argument i nya förklaringsmodeller. Seminariet en månad senare blir succé. Frågeställningen är provocerande med en tydlig framtidsinriktning och några av Europas främsta tänkare och nyskapande konstnärer medverkar. Politiker, tjänstemän, forskare och konstnärer anlägger sina olika perspektiv på den strategiska utvecklingen och bidrar till kreativa lösningar på de problem man definierar. När budgetpropositionen läggs ska strategin vara väl utvecklad och argumenten för investeringarna så tydligt motiverade att den politiska debatt med oppositionen som ska följa verkligen kan handla om samhällsutveckling. På kulturdepartementet arbetar man också hårt inför budgetpropositionen. En stor fråga där är hur konstens roll ytterligare kan stärkas inom det bredare kulturbegrepp som säger att var människa är kulturskapande. Konstnärens arbete och den konstnärliga forskningen tillför samhället en kunskapsbildning som anses vara avgörande för nya utvecklingsmodeller. Och en förutsättning är också den fortsatta utvecklingen av konst och praktisk filosofi som ämnen inom grundskolan. Den grundskolereform som genomförs visar nu resultat. Genom att fokusera på lärande istället för inlärning har lärare och elever tillsammans utvecklat helt nya arbetsformer. Fokus ligger på kreativitet och kritisk reflektion. De estetiska ämnena kallas konst och är numera både teoretiska och praktiska. Detta har bland annat bidragit till att språkbegreppet vidgats dramatiskt och olika kulturella bakgrunder tillvaratas när samhällsfrågor diskuteras. Barnens utvecklade förmåga att uttrycka sig har stärkt skolans demokratiska fundament. Och barnen medverkar i skolans beslutande organ, lär sig föra varandras talan och att både individuellt och gemensamt ta ansvar för de beslut som fattas. Barns mognadsprocesser skiljer sig och den nya skolformen ger bättre möjlighet att få lära på den nivå man blir mest stimulerad av. Stort fokus läggs vid användandet av ny kommunikationsteknologi, vilket ger barn möjlighet att besöka föreställningar, utställningar, delta i aktiviteter och workshops i världens olika länder. Genom det fokus som läggs på identitetsskapande kommunikation och språk
behärskar barnen tidigt engelska som är det största språket internationellt vid sidan av kinesiska. Alla universitet har integrerat grundkurser i olika konstnärliga ämnen även i traditionellt vetenskapliga utbildningsområden. Så på kort tid har man sett ett starkt resultat i ökad kreativitet, innovation och nytänkande. All utbildning är forskningsanknuten och den konstnärliga forskningen får allt större betydelse, framförallt för utvecklingen av konst, men också av kulturell medvetenhet och ansvarstagande. När utbildningsdepartementet nu arbetar med sina äskanden inför budgetpropositionen föreslås mer resurser till de konstnärliga spetsutbildningarna och kopplingen mellan spets och bredd anses avgörande för en fortsatt positiv utveckling. Kulturdepartementet arbetar som en paraplyverksamhet över samtliga politikområden och kulturministern har en mycket stark position inom regeringen men också i det globala nätverk av ledande politiker som driver frågor om kulturell hållbar utveckling som förutsättning för demokrati och fred i världen. När nu inte bara Sverige utan en rad andra länder implementerat detta förhållningssätt har man kunnat se positiva effekter också på folkhälsa, miljö och flera skilda tillväxtfaktorer. När det gäller konstpolitiken bedrivs den med stor kraft och regeringen har deklarerat att en syn på konst som gör konstnärer jämställda med forskare i relation till den betydelse de har för samhällsutvecklingen. I regeringsdeklarationen står det bland annat så här. Konstnärlig kunskapsbildning är av avgörande betydelse för det goda samhällets utveckling. Konst kan jag se som det som kan få oss att ompröva och kritiskt granska vad vi hittills trott oss om att veta. En dissekering av verkligheten ner till minsta beståndsdelar och sedan sammanfoga det till helt nya helheter. Mötet med konsten kan vara som att hitta hem eller komma bort till en märkvärdigt utmanande plats där allt kan hända. Där vi vill bli kvar. Vill vara med bland alla obegripligheter, närvarande, lyssnande och berättande som starka, kännande och kreativa medborgare. Ja, allt detta skulle kunna vara sant.